Jaha, då har vi klivit in i andra rundan här. Jag vill spela först. Nej, jag vill inte mulla. Den har länder och den har spells. Inte. Den här har varit ganska klanker den här. Divine Offering. Ska se vem vi spelar mot. Taizo. Okej, han hade väl lite kort i leken antar jag. Jag hann inte se så mycket på hans replay för de var sist. Han verkar tänka mycket på det i alla fall om han ska mulla och det är väl ganska bra. Antingen håller han en dålig hand eller så går han ner till något annat. Vet inte om vi har hållit drömhanden här direkt men ja. Alltid något. Vi kör. It's on. It's gaming man. Spelaren Copper Carpus. Det är okej. Händer inte så mycket de här första rundorna, men vi får se om han fixar och styr upp någon action här. Kanske han gör. Vi har inte en så jättesnabb lek. Han spelar en flint som ett. Okej. Just det, han har Infect Rooney. Jag spelar Plains. Då kan jag spela Divine Offering på hans Copper Carapace och om han equippar och då har jag rapat hela hans runda i stort sett. Och han equippar. Det är okej. Så tar jag ett ping. Han får ett liv. Jag spelar land. Slasher. Slasherin och slasheruni. Chakarum, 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 chakarum. Bra låt. Visst. Okej. Land och go. Så planerar jag att spela en Spire Monitor i slutet av hans runda. Jag är medveten om att vårt bräde inte ser så häftigt ut just nu faktiskt. Vi får se vad han gör. Jag tar en poison tror jag. Jag vill inte hålla på trade och grejer. Fem mana. Reaper. Okej. Okay. Lite tyngre kille. Se vad vi kan göra åt honom. Spin Engine, gör den något? Tror inte den gör så mycket. Jag tänker attackera med Spire Monitor. Vad tänker jag göra mer? Vi börjar där och så får vi se var vi landar.
Så, okej. Jag tror att jag faktiskt vill få igång min agro lite grann här. Palladiummyr, den är ganska bra att ha faktiskt. Tror den är bättre än en spinnengel. I tanken. I tanken. Man måste kanske räkna lite grann, tänker jag. Vad kan jag göra nästa runda om? Ja, kanske det här som är aktuellt nu, men jag funderar på om man ska rädda en artefakt med stilsabotage när han kommer ju kliva in här i alla fall med den, ja. Och då kommer jag ta det. Han kanske vill bygga upp till en Carissa Phyrexia, vem vet. Han ska spela någonting i alla fall. Eller? Palladium. Det är palladium, inte bara palladium mirror, utan det är palladium mirror. Ganska tråkigt faktiskt. Okej, jag tänker. Jag tänker nog bytas med monitor och skola till att börja med. Okej. Och så spelar jag en Palladiumyr. Och så passar jag rundan.